Hej allihopa! Jag kände för att spela in en video idag men jag visste inte riktigt vad jag ville göra för någonting. Så jag satte mig och sökte runt och kollade lite olika tag-videos och hittade då Seven Deadly Sins of Beauty som jag har sett många göra. Och då kände jag att det kan vara kul att testa på. Så det är alltså att jag går igenom de 7 olika dödssynderna och så är en fråga på varje synd som handlar om skönhet. Och eftersom frågorna är på engelska så har jag helt enkelt bara översatt dem och lagt in dem på mobilen här så jag kan läsa. Och den första synden är girighet och där är frågan, vad är din billigaste respektive dyraste skönhetsprodukt? Och min billigaste måste väl vara alla produkter som jag köpt från Elf, från deras Essentials-linje. För de kostar ju typ 16-17 kronor allihopa i princip. Så jag har till exempel deras läppstift som kostar 17 kronor, har jag i massa olika färger. Jag har deras Super Glossy Lip Shine som jag tycker om väldigt mycket. Och sen har de till exempel de här rougen, fast jag tror inte de har kvar dem. Eller de kanske bara har bytt förpackning, men små rouge så. Och alla de här har alltså kostat runt 15-17 kronor där någonstans. Och det är ju väldigt billigt, så jag gissar på att det är de billigaste skönhetsprodukterna som jag har hemma. Och min dyraste produkt så var jag lite osäker på, men jag antar att det måste vara typ någon av mina, eller mina Urban Decay-paletter, för där har jag ju ganska många och alla de här kostar ju runt 300-400, vilket är väldigt mycket pengar. Eller så har jag också mitt läppstift, det här Volupt Sheer Candy från ISL. Och köper man där i Sverige så kostar det 350 kronor i alla fall på Kicks. Men jag fick mitt i present av min mamma som hade köpt det i taxfree. Så då var det inte lika dyrt. Men, så antagligen Urban Decay-paletterna. Vet ni vad, jag kom på att det nog inte är de dyraste produkterna. För min MAC-palett betalar ju över 500 spänn för. Den här som jag satte ihop själv. Men däremot så går ju allt där att köpa enskilt, så om man ser det på en hel produkt så är ju mina Urban Decay-paletter eller läppstiftet dyrast. Men med tanke på att jag köpte den här hela på en gång så är den dyrast. Så ja, ni får döma det hur ni vill. Nästa synd är i alla fall vrede och då är det vilken eller vilka produkter har du en hatkärlek till? Och det första jag kom att tänka på var lösa ögonskuggor. Jag köper i princip aldrig lösa ögonskuggor, men det händer ju att man får. Alltså typ, jag fick en i glossy boxen och jag har några gamla från Decay som jag har fått som prover och så. Men jag skulle nog aldrig köpa en lös ögonskugga själv just för jag tycker de är så himla jobbiga. De är oftast jättefina, alltså så här bra pigmenterade och lätta att jobba med och så, men det är ju så jobbigt med dem i förpackningen och det flyger överallt och nej, jag gillar inte lösa ögonskuggor, men jag tycker de är väldigt fina. Sen något annat som jag också har en hatkärlek till, det är helt klart flytande eyeliner eller gel eyeliner eller så. Just för jag tycker det är så himla fint och jag tycker att jag passar väldigt bra i det, men jag tycker det är svårt och jobbigt att måla på, så det är också lite så här. Jag älskar att ha det, men det är inte jätteofta jag orkar fixat, just för jag tycker det är jobbigt. Och sen nästa synd är frosseri. Och då är frågan, vilken är din godaste skönhetsprodukt? Och den första produkten som jag kom att tänka på är min läppskrubb från Lush. Och jag har den med popcornsmak. Och ja, den här är skitgod. Alltså det är ju en läppskrubb och så tar man den på läpparna och skrubbar och sen så äter man upp det helt enkelt för att få bort det. Och jag tycker den smakar så himla gott. Jag har haft den här sedan i höstas, så jag använder den varje kväll. Och ofta fler gånger om dagen just för att jag tycker den är så god. Och nästan varenda gång som jag använder den så tar jag fler gånger bara för att få äta mer. Så god tycker jag att den är. Jag har till och med tagit den ibland när jag är sugen på något sött, men inte har något hemma. Så den tycker jag är jättegod. Men sen även alla smaksatta läppprodukter. Till exempel mina Elf Super Glossy Lip Shine smakar jättegott. Smakar fruktigt och luktar fruktigt. Så allting sånt. Alltså jag älskar produkter som smakar gott. Sen nästa
synd är lättja. Och då är det vilken produkt struntar oftast i PGA-lathet. Och en har jag redan nämnt och det är flytande liner eller gel eyeliner. Och som sagt, jag tycker det är jättefint, men oftast så jag måste liksom ha tiden till det för att orka göra att det är inget som jag gör bara så där till vardags, just för att då är det lätt att det blir fel och så slösar man tid och så blir man stressad och så vidare. Så den struntar jag oftast i just för att jag tycker det är jobbigt att måla. Men en till sak som jag ofta struntar i är highlighter, och den som jag brukar använda om jag gör det är Snow Bunny, den här rosa här. Och det här, jag tycker det är jättefint med highlighter och jag använder det nästan alltid till fest och så, och jag skulle vilja använda det till vardags och liknande, men det är en typisk produkt som jag helt enkelt skiter i för jag orkar inte. Alltså det är inte jobbigt egentligen att lägga på det, men det blir liksom bara att jag inte gör det just för jag är lat. Och sen nästa synd är högmod, och det är vilken produkt ger dig mest självförtroende. Och jag skulle nog säga, som det ser ut nu i alla fall, att det är foundation, just för att min hy är inte jättebra. Jag brukar få rätt mycket finnar och så. Och då är det foundation som hjälper mig att täcka det mesta, och då får jag bättre självförtroende helt enkelt. Men även lösögonfransar faktiskt. För jag tycker det, jag använder inte det så ofta, så när jag väl använder det så får jag mer självförtroende, eller för jag känner mig snyggare eftersom det är så ovanligt, men det är väldigt fint. Och de här har jag faktiskt på mig idag, och det är Miss från Makeup Store, och därför de inte är i förpackningen. Men de här älskar jag. Och en till grej jag tänkte säga, att lösögonfransar blir bara mer, eller får jag bara mer självförtroende av ifall jag vet att det är bra lösögonfransar som sitter på plats. För är det lösögonfransar som jag inte litar på eller som liksom inte känns bra på ögat, då får jag istället sämre självförtroende, för att då så går jag bara och tänker att de ska ramla av eller att det ska släppa, så det syns jätteväl att det är lösögonfransar och så. Och då går jag bara och tänker på det. Men de här är jättebra, det är de bästa lösfransarna som jag har testat. Av de som jag har testat. Så de här älskar jag verkligen. Men jag behöver köpa nya, för de som jag har börjat bli rätt slitna. Nästa synd är vällust. Och då är frågan, vad tycker du är mest attraktivt hos det motsatta könet? Och det här tycker jag är en svår fråga. För när det gäller utseende så tror jag inte jag har något speciellt som jag tycker. Alltså jag har ingen direkt stil på killar som jag liksom faller för. Eller något speciellt så här ansikte. Alltså, jag kan tycka liksom att killar som ser helt olika ut är skitsnygga, så jag har inget speciellt som jag liksom går på att det är så snyggt eller det är så snyggt. Men däremot så har jag vissa grejer när det gäller personligheten, och det är dels att de ska vara snälla, och sen att man ska ha kul tillsammans eller att de ska vara roliga. Killar som är roliga faller jag lätt för. Min pojken är väldigt rolig, så det säger väl allt snär. Men också att de ska vara, alltså, respektera tjejer eller respektera mig. Alltså jag gillar inte sådana som beter sig som idioter, och jag har svårt liksom att, jag är så, ifall du är en idiot då skiter jag i dig. Jag orkar liksom inte lägga tid på sånt folk. Så det är också viktigt, eller något som jag faller för hos killar, att de liksom är respektfulla och snälla helt enkelt. Och sen sista synden är avund, och det är vilken eller vilka produkter skulle du helst vilja få i present? Och det är enkelt för mig, det är parfymer, för att jag tycker det är så tråkigt att lägga pengar på det själv, men jag tycker det är jättekul att ha olika parfymer och använda olika parfymer, och jag älskar alltså olika dofter och ja, parfymer som doftar gott helt enkelt. Så om det är någon produkt som jag vill ha i present så är det helt klart parfym. Och det var alla frågorna i den här taggen. Och innan jag säger hej då så vill jag bara tacka till alla er som prenumererar på mig. För jag tror det var förra veckan eller om det var nu i veckan som det gick över 100. Och det tyckte jag var jätteroligt, för vissa kanske inte är så mycket. Men jag tyckte det var väldigt kul, för mig är det mycket, så därför vill jag bara slänga in ett tack för att ni prenumererar på mig. För jag tycker det är jättekul.
Så ni får ha det så jättebra och så hörs vi i nästa video. Hej då allihopa!